Hej, låt oss få låna 3 minuter av din tid. Prostatacancer är Sveriges vanligaste cancerform. Under de senaste årtiondena har antalet diagnostiserade fall kraftigt ökat. Drygt 10 000 diagnoser ställdes 2015. En tredjedel av all cancer hos män är prostatacancer. November närmar sig och vi tycker det är viktigt att uppmärksamma mustaschkampen och på bästa sätt stötta forskningen kring prostatacancer. Med det liv vi har valt att leva så lever vi idag på en tight budget. Vi har inte mycket att ge men försöker att hjälpa på det sätt vi kan. Och detta är ett. Vi har gjort ett mustaschenband där hela vinsten oavkortat går till cancerforskning kring prostatacancer. Genom att köpa det så stödjer du denna forskning tillsammans med oss. Hur du gör för att beställa vårt armband kan du se i slutet av denna video. Tack för att du tog dig tid att lyssna.